Han trivdes omgiven av allehanda djur och varje dag ville han ha sin dagliga dos med smultron. På sommaren fick döttrarna plocka stora skålar. Här hade blomsterkungen Carl von Linné sitt sommarställe. I det lilla huset på höjden hade han ett museum. Äppelträden blommar fortfarande. Och här finns en skattkista med troféer. Kistan öppnar du med ett lösenord som du får fram genom att svara på frågor. Vad kallas en sån här arbetsstol? Om vilket svenskt landskap handlar boken? Vad finns i mitten av Linnés adliga vapensköld? Vad är det här för blå blommor? Och vem var Sara Lisa? Svara på frågor och spela hem en trofé. Ledtrådar i den här filmen hjälper dig att svara rätt. Välkommen till Linnés Hammarby.